Ja, där är vi. Vi har avslutat Oskarshamns AIK mot Skövde, slutresultat 3-0. Vi lämnar ordet över till Skövdes tränare. Varsågod. Ja, som man säger. Det är inte bra resultat för oss. Jag tycker egentligen inte det speglar matchbilden helt. Även om det inte är oförtjänt att Oskarshamn så. De börjar bra och har första delen av första halvlek. Det vet inte riktigt, kommer in ut och där gör de 1-0. Efter det tycker jag att vi tar över mer och mer. Men tyvärr så missar vi sista, ja, felbeslut i sista avgörande momenten. Och 2-0, jag vet inte riktigt vad som hände. Det kändes som det var väldigt enkelt att man fick komma in och sätta den fram. Ingen vinkel alls. Och där känns som matchen egentligen avgörs. Och Sersan försvarar sig därefter bra. Så. Men så mycket att säga, bara gratulera dem till segern. Yes, Henrik. Första tre poängen. Ja, hur skönt är det? Ja, det är fantastiskt skönt. Alltså, det är helt underbart. Alltså, det är klart, någonstans vet man att den kommer till slut, men det är helt underbart när segern kommer. Och framförallt för spelarna, de är så väl med det här, de har slitit och att ni som är här, ni vet ju när vi har varit då. Nu kom det med lite islossning då, alltså målen är ju som precis som vi säger, de ser ju väldigt enkla. Och nu gör vi lite enkla mål då. Tycker vi börjar matchen jäkligt bra, tycker första halvlek, Filip är lite regissören till det här då. Gör det riktigt bra, håller upp våra spel då, och han in också gör då ett mål som blir väldigt, väldigt viktigt för oss. Lite låg där i slutet på, vi blev lite passiv, vi visste inte var vi skulle vara, om jag skulle vara upp eller ner och blev lite hålig, man spelade egentligen rätt in i oss då. Hade vi lite problem, men tack och lov kunde vi gå in med nollan intakt i halvlek och prata igenom det här och hur vi skulle rätta till det då. Och det tycker jag vi gör. Och så att Bosse också gör ett enkelt mål, om man får säga så. Ett fantastiskt fint mål, smacka till i krysset så att man undrar om den är enkel egentligen då. Men, från ingenstans. Ja, precis. Och den blir väldigt förlösande då. Va? Och det, där känner vi någonstans att nu idag kan vi vinna den här matchen. Så att en fantastiskt bra genomförd match. Vi har säkert spelat bättre. Men det är skitsamma. Idag gör vi mål och vi vinner matchen. Och vi håller nollan också. Så att jättebra. Jag är otroligt glad och nöjd naturligtvis. Jag tycker Filip här som är jämte med här. Och det är en fantastiskt fin match. Lyckas också stänka in en höger för att jag inte har gjort det egentligen, men det får man förklara själv. Så jag är naturligtvis jätteglad och nöjd åt vår prestation och första segern också. Yes, matchens lirare Filip Jägerbrink, hur ser du på den här tillställningen? Nej, mycket bra, förlösande, skönt. En oro som släpper, 3 poäng som vi borde egentligen haft tidigare i serien, men så kommer nu istället. Så nu är vi med på tåget och det är bara att fortsätta köra nu. Yes, det kändes som att vi lät Skövde ha mycket boll som vi var inne på. Var det en taktik? Nej, absolut inte. De är väldigt bollskickliga spelare. De är oerhört duktiga. Alltså, man har många riktiga lirare som säkert är väldigt, väldigt duktiga med igång. Nu fick ju vi leda lite matchen och kanske tog den av dem lite grann. De har mycket boll när de får hål på oss. Vi, som jag säger, vi visste inte om vi skulle stå upp eller om vi skulle sjunka ner med fältet framförallt. Och då blev det mycket boll också. Så där var vi lite oroliga, eller jag var lite orolig att vi inte kunde hantera det. Vi löste det. Yes, vi sammanfattade så. Tack ska ni ha. Tack.